Ja, precis, Rickard. Och det är jag, Daniel Paris, som har fått möjligheten att vicka som vinstutdelare den här veckan. Vinnarna bor i postnumret 12559 och där är Älvsjö som har vinner minst 5 000 kronor per lott. Bor du dessutom i ett postkod som är QX vinner du 100 000 kronor per lott. Det här känns verkligen som världens bästa jobb och jag är så redo att sparka igång det här. Nu kör vi! Hallå, Göran. Hallå. Jag kommer från Postkodlotteriet. Jag har faktiskt med mig någonting till er. De här gyllene kuverten. Härligt. Varsågod och börja. 100 000 kronor. 100 000 kronor. Och så 100 000 kronor till. Känns underbart. Tack så hjärtligt. Ja, okay. Grattis, verkligen. Denna vecka är det inte bara här i Älvsjö som man kan vara vinnare. Utan du kan också vara vinnare om du bor i Varberg, Furuvik eller Lund. Stort grattis. Är det du som är Anna? Det stämmer. Jag är här ifrån Postkodlotteriet. Hundratusen. Ja, tackar, tackar. Jajamensan. Det blir en resa. Ja, du kan bjuda med hela familjen till Hawaii. Ja, men det är klart. Och bilen går bra, så att säga? Nej, faktiskt inte. Vad sägs som en splitt ny Volvo V60 D3? Det är 341 000 kronor. Ja, men gud vad härligt. Grattis. Tackar, tackar, tackar. Kul att du kom. Och trevlig resa. Ja, tack. Hallå, nu är jag tillbaka här ute för Göran som jag var hälsade på tidigare idag. Och jag har en liten grej till honom. Hallå! Hallå! Jag är tillbaka. Jag har med ett litet kuvert här. Gud, det är mycket större. Göran, du har vunnit 1 000 000 kronor. Grattis! Wow! Vad roligt! Jag är så överväldigad över den här vinsten så att det... Jag har inte ord. Jag kommer att sova gott ikväll, det tror jag. Ja, hörni, det var allt från Älvsjö idag. Jag har haft så otroligt roligt. Puss och kram på er.